Hallå? Hej morfar. Tidningsrundan. Jag är på väg. Tog lite sovmorgon bara. Hej. Shit, vad det ser ut. Ja, gud. Dags att stiga upp nu. Tydligen. Som en krigszon. Beirut. Inte klokt. Vimlar av pyromaner. Och sen den där slusken i soprummet som stal. Nu får vi hjälpas åt allihopa. Kom ihåg att låsa dörren efter oss. Det måste ha varit någon olyckshändelse, va? Någon som bara gått förbi. Men det är väl klart att det är någon som tände på. Du, har du sett tidningen? Den brukar dyka upp framåt 12. Kunde lika gärna prenumerera på Aftonbladet. Men sluta nu. Kom farmor. Kommer farmor, Johnny. Henne behöver du inte bry dig så mycket om. Hej, mamma. Hej, kom in. Hallå, hallå. Var är farmors lille gris? Kom farmor. Hej på er. Vad bra att du kunde ställa upp. Ja, vad gör man inte på sitt lilla barnbarn? Här är farmor. Och du och jag leka hela dagen. Ja, hon är ett skrutt. Är du ledsen, mormor? Mamma, jag svettas. Ja, Linus, vi ska gå nu. Kom. Du, Claes kommer hem ikväll. Och? Ja, det kan du... Kan du vara hemma då? Nej, jag har gärna tänkt göra film. Ja, kan du göra det imorgon istället? För att du... Kan vi inte vara samlade allihopa ikväll när Claes kommer hem? Snälla. Jag får se. Mm. Hej då. Jag är så galen där. Varje jävla dag har samma sak på jag. Men sånt, det... Man måste bara byta ihop och säga ingenting. Men alla bara skiter i det. Ja. Jag vet inte vad tillräckligt mycket. Vad är det? Du har kommit till Åle bostäder. Vår telefontid är vardagar 8-10. Men... Välkommen då. Ursäkta mig, hon är 8. Jag svarar för fan någon gång. Jaha. Du har inte ätit någonting. Är du mätt? Jag är mätt. Men ta det då, du har inte, du kommer att bli hungrig. Du fattar egentligen om lektionerna. Ska jag backa in mamma, det? Jag vet, men du kan inte göra dina lektioner, älskar. Jag orkar inte äta mer. Mamma. Vad är det? Har vi GP? Men det, nej, det har vi inte. Nej, varför fick vi den då? Mamma, igen, det här är inte klubba. De lyssnar inte. Jag ringer och klagar, men de skickar ändå. Men vad ska jag göra? Men lägg den där högen då. Ta på dig mössan när du går ut. Jag hittar den inte. Ta på den, säger jag. Så, varsågod, hitta dig. Det är lugnt. Nu har de äntligen fått dit fastighetsskötare.
den där? Mm. Ja, ser inte ut att göra många knop. Ja, jag kanske var fastighetsskötare för lekstugan. Jag gör imorgon. Jag gör imorgon. Bra. Vi får göra fint igen. Mamma säger att de inte kommer bygga upp någon ny lekstuga. Dumt att bara förstöra, eller hur? Mm. De kommer nog att fixa en ny stuga till dig, ska du se. Ja. Så, hälsa så gott nu. Jag gör det. Mm. Du ser bra ut. Tack. Du med. Det blir bra det här. Bra. Hej Annika. Hej. Välkommen till Medcare. Ja, just det. Medcare. Det låter flott. Mm, visst gör det. Alltså, det är synd bara att blöjorna luktar lika illa fortfarande. Hur är det med dig nu förresten? Jag menar efter din mammas... Ja, nej, det är bra. Alltså, du är så stark så det är inte klokt. Jag fattar inte, du orkar. Jag hade aldrig fixat det om jag hade varit så. Vad stel den är. Ja, jag vet. Men om vi är rätt flashiga, är du? Ja, vet inte det. Elin har varit väldigt dålig i magen i natt. Det har varit stora av i båda vändningarna, om man säger så. Så inga linfrö eller Katrin Plomontén idag alltså. Och ja, just det, sen har Gunnars sår börjat vara igen. Nej men alltså, detta är ju ett skämt. Vadå? Men ni ser ju ut som en samling glassgubbar hela gänget. Va? Alltså jag undrar faktiskt om... Jag undrar om Melker vet vad vi sysslar med egentligen. Pontus! Tjena! Hej! Du, jag tänkte på det där projektet som du föreslog. Ja, jag vet. Mm. Jag tänkte... Kom. De andra lärarna var inte så där jätteentusiastiska. Nej, man kanske inte ska för vidlyftiga projekt på den här skolan. Ja, fast det var mitt fel också. Jag glömde det där på mötet och sådär. Jag tänker så här. Du är ju ny och du är ung och du är framåt och jag tycker att du tar eleverna på ett jävligt bra sätt. Mm. Så jag säger så här, kör på. Du har mitt fulla stöd. Menar du det? Ja. Oh, ja, jag vet inte vad jag ska säga, tack. Det kommer att bli en massa gnäll från några håll, men det tar jag hand om. Massa tjafs om tider och pengar och kanske om dig och ditt gamla jag och sådär. Men jag tror på dig, Pontus. Se nu bara till att vi får lite resultat på den här idén så jag kan slå tvivlarna i skallen. Jag lovar det. Bra. Fint. Okay. God morgon. God morgon. Ja. Lars-Olof, fick du information sen om mitt projekt där? Jag tror att det är bra om du läser igen på det, för det kommer nog bli av sig. Ja, det är jag. Vad gör du här?
Du glömde din kalender i min taxi. Mm. Gud vad bra. Jag var helt säker på att jag hade glömt det på krogen. Ah. Ja. Hej då. Vilken service. Va? Att du kom hit. Brukar man inte låta folk komma och hämta saker om man glömt i taxin? Jag visste ju var du bodde. Vart ska du nu? Till stan. Kan jag åka med? Jag går en datakurs på Arbetsförmedlingen. Ja. Ja, ja visst. Goran Städ. Inte du taxichaufför? Ja. Det blir för dyrt att köra dig taxi. Du är värsta mångsysslan du. Ja visst. Diskar, putsar fönster, dammsugar, dammtorkar, flitstädar, moppar, jag kan allt. Har du egen firma? Japp. Oj, du är nischig. Anställd det. Hej, hej. Okej. Okay. Hörrni, Malena, sluta flirta med Rasmus nu. Hörrni, lyssna nu. Vi ska göra historia nu egentligen. Men det är så här att vi ska göra någonting helt annat. Det är nämligen så att jag har tänkt på en grej som jag skulle vilja testa på er. Wow. Tack för skjutsen. Det var inget. Du är nästan snabbare än med buss och spårvagn. Ja, tack för det. Nej, jag bara skojar. Det var jätteschysst av dig. Du? Ja? Ska jag putta igång dig? Vadå? Så du inte får parkeringsböter menar jag? Ja, nej, nej, nej. Du kan ju se om jag kommer härifrån. Okej. Okay. Hej då. Hej. Fan! Jag tolkar det här som att ni är helt ointresserade av det här projektet. Alltså. Vi vill ha historia istället. Det är roligare. Ja, men vad är problemet? Snälla. Ja, men vi har ju inte samlat ihop till med pengar till klassresan än. Och sen ska vi skicka pengar till andra. Jag fattar inte. Men snälla, Jenny, lyssnar du inte på vad jag säger? Det här handlar inte om att ge bort pengar. Vi kan ju få någonting av det här. Förstår ni inte det? Det kan ju bli hur kul som helst. Jag åker i alla fall hellre på skolresa. Kom igen, dela in er i grupper. Små nej, grupper. Inte grupparbete igen. Men det här är värre, det är inte ens... Snälla, jag vill veta vad ni verkligen är intresserade av. Ett projekt som... finns det ingenting som ni skulle vilja driva igenom själva? Något som inte finns på schemat, men som ni vill lära er någonting om? Va? Men kom igen nu! Dela in er i grupper. Niklas? Krille, ja, hej. Din gitarr? Ja. Förstärkaren, ja, men den ligger här någonstans. Ja, men jag kommer förbi ikväll och lämnar den då. Nej, jag har inte haft sönder den. Hörru, du, jag har fixat ett spelbord. Hallå? Hallå? Skåne är väl ingen problemområde, va? Hej. Vad är det? Ja, men så. Bra. Eller med kedja eller sån här liten. Kommer ni fram till något?
Ja, det är för en gång skulle man ju välja själv också så man kan engagera sig lite. Mm, det är bra. Mm. Och så är det liksom någonting som vi verkligen vill fördjupa oss. Okej, vad har ni skrivit då? Nagelförlängning. Alltså det är skitsvårt att få det bra. Vadå? Är det inte okej att vara intresserad av det, eller? Det finns bara vissa grejer som är rätt att vara intresserad av. Knackelibangs på dörren. Ah, nej men se på fan! Det var fan du med inte igår, du. Sätt dig. Tack. Kaffe? Ja, varför inte? Bytt jobbställe? Nej, jag har slutat. Åh, fan. Ja, såg mig i spegeln en dag och sa till mig själv att om du vill behålla ditt jobb och din familj så får du tömma flaskan här och nu. Klunk, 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 klunk. Rätt i vasken. Ja, ja. Ja, det räddar du i alla fall, säger jag. Ja. Kärringen stack i alla fall. Man kan inte få allt. Kerstin hälsar, förresten. Jag hälsar tillbaka. Jag har faktiskt börjat på ny kula. Det förvånar mig inte. Titta. Hon fyller rätt om en månad. Är hon inte underbar? Vem av dem? Ja, det är sant. Båda. Nu ska jag vara jävligt glad att hon inte är lik dig. Ja, mig bråser hon inte på i alla fall. Kul att se dig, Kenneth. Jag förstår att det kunde varit under roligare omständigheter. Precis, precis, precis. Men nu är det ju så att en liten fågel viskade i mitt öra att du hade tomrum här. Ja, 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 det stämmer, det stämmer. Jag är på jakt efter en ny kille, men jag letar efter en ung förmåga. Någon som är beredd att jobba skiten ur sig. Som du och jag gjorde för 15 år sedan. Ja, jag vet inte om du tycker att du har tacklat av, men jag har det definitivt inte. Nej, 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 det tror jag inte heller. Men vi söker någon som är runt 25. 25? Ja, det handlar ju om utbildning också. Alltså, min kille måste ha de rätta meriterna, annars får jag bassning. Du, bassning? Jag fattar inte vad du pratar om. Du vet ju mycket väl vad jag går för. Vad fan spelar det för roll om jag har högskoleutbildning eller inte? Kenneth, det... Men varför sa du inte detta på telefon? Därför att jag respekterar dig. Jag vill träffa dig. Så vet man aldrig om det dyker upp något framöver. Framöver? Då är jag ju ännu äldre. Här. En kille som jag känner. Magnus Olsson, som behöver folk. Jag har snackat med honom. Ring honom i nästa vecka så... Han ska vara tillbaka från en tjänstresa då. Okej. Vi får prata mer om era förslag nästa gång vi ses. Okej. Tack för idag. Hej då. Hej. Anna. Får jag prata lite med dig, Vanessa? Varför då? Ja, för jag vill prata med dig. Men jag har rast. Du, din rast börjar om 5 minuter. Ta lugn. Kan du stänga dörren? Tack. Du vet, du är inte osynlig. Du behöver inte gå omkring och kaxa dig hela tiden, för jag ser dig ändå. Lägg av. Har det hänt någonting? Du vet, den sista veckan har du varit till... Kan du lägga av? Har du någonting med din mormor att göra? Ja. Det ska du skita i. Vänta. Det gör ont när folk man tycker om försvinner så. Känns lite vilsen. Eller hur? Det är helt okej. Jag förstår om du är ledsen nu, men... Det är bara det. Du får inte sabba för andra. Okej? Okay? Du... Vanessa. Du... Förlåt. Du är okej. Okej. Thank you.
besviken mot dig. Han var helt okej. Ja, han är ju rätt schysst och så, men lite jobbig också. Hon är den bästa läraren på skolan i alla fall. Hon är den enda som fattar någonting. Gorane, är det vamo? Är du uppe där? Ovo är bolje nego pička. Gorane, budalo. Ovo je za tebe. A gde bi stavio moje stvari? A u prikolicu, čoveče, gde će da je staviš? Ajde, izlazi da vidiš šta je za mene. Hej, sa ovim možeš da ufatiš koju god hoćeš pičku. A meni to ne treba, ajde! E, bona, šta je s tobom? Šta im ti imaš protiv pičke, čoveče, jeli? Ajde, pokaži šta je protiv bagera, pa da bježimo ovda. Pogledaj ovo. Opasan, je li opasan? To će da kupiš. To, ej, gledaj vamo. Šta je? Pička je u pitanju. Da ne zajebao. E, pa čoveče, u lice ti se vidi. Ti lažeš, čoveče, sam sebe. Koja je to u pičku materno? Jebote, ovo je braj. Ovo mora da zniješ. A vi ste ovo, ja forštovan. Emil. Ovo. Ovo vi ste klavno. Ne misli, dobro je, bila. Ugasi cigaru kad kaže. Ti... Ugasi cigaru, šta ti je? Dekla oče. Hej, tak. Jag vill inte att du röker här inne. Okej. Okay. Gasi cigaru. Okej, okay. Gasi. Då så var det klart med banken. Ja, vi såg ju till det, eller hur? Jo, visst, men jag måste kontrollera. Precis. Prestani. Stö, bara. Nej, nej, nej. Vet du, han fick ju 5 kilo heroin från Tyskland igår. Han tjänar mycket mer pengar än du tjänar på en halvår. Izlazi, odavde. Nemoj, nemoj se. Dobro, čutiću, dobro. Min bror, han är riktigt skojare. Jag har en städfirma. Det går jättebra. Alla tycker det vill ha fint och rent hemma. Ja, vad bra. Så att jag har mycket jobb. Jag har råd med bil. Ja, visst. När kan jag hämta Oten, tror du? Tisdag, går det bra? Ja, visst. Och vad får jag för min Mazda? Vi kan inte ta emot den. Men det står ju 20 000 vid inbyte. Ja, vi tar bara in sånt som rullar. Men den rullar. Det är ju den besiktigad. Ja. Okej, 5 000. 10. Okej, 10 000. Zaveži. Är det jasno? Znaš kako mi nekad liješ na nerve. Šta je? Pa bio rasista jebot, on te jebot. Da ja švercam s nekom drogom? Pa to je mislio prije vremena nešto si išao unutra. Čim nas vidi da imamo malo para jebot, on. Odmah misli da si nešto. Emire, ja radim ko budala da bi slali pare mame, tate, ti se samo zajebao. Pa šta je tebi? Dosta mi je više. Ništa ti ne radi. Znam. Ti radiš ko lud. A od mene nema ništa, jel tako? Tako je. Dobro, nisi ti zabaciti, ne? Pa dobro da reci ko ja je u pičku materno. Upadaj! Odmah! Ha, ska du söka? Nej, vet inte. Är det här tillståndet? Ja, då, det är klart du ska. Ja, du då? Nej, det är du som har läshuvudet. Vad säger ni? Vad pratar ni om? Husmorstjänsten, de har ju annonserat den nu. Jaha, men det var på tiden. Ja, verkligen. Mm-hmm. När var det Hildegård slutade? Var det april eller? Sista. Mm. Jag tycker det är jättebra att de erbjuder en fast tjänst. Mm. Jag vet inte själv hur länge har jag varit vikarie här. Ja, precis. Och vem har jag varit vikarie för? Va? Vänta, får se nu. Ingen. Det här landet är inte klokt. Så dåligt är det väl inte? Nej, inte dåligt, men konstigt. Jag ska bara säga en sak. Hade män jobbat här i köket, då skulle de ha haft höga löner och fasta tjänster för länge sedan. Ja, men så är det ju överallt. Då får vi acceptera det. Vi säger att vi har visst, helt okej. Okay. Vi finner oss i det. Eller hur? Och det är vi svenska kvinnor väldigt bra på. Så är det. I vilken tidning stod det tjänsten? GP. GP? Men jag har GP hemma. Okay.
Ismael? Ja. Vad sa du? Jag förstår ingenting. I syfte att administrera ansökan kommer av dig lämnande personuppgifter att registreras och behandlas i enighet. Whoa. Med bestämmelserna i personuppgifter. Oj, oj, oj! Nu får ni sluta. Stanna! Stanna! Här! Sen! Kom hit! Kom hit! Ut! Vad var det den? Det var den. I syfte att administrera ansökan kommer av dig lämnade personuppgifter att registreras och behandlas i enlighet med bestämmelserna av personuppgiftslagen 1998:204. Ja, vad ska jag göra nu? Nej, jag tror inte det är så viktigt. Vad ska jag skriva här då? Skriv att du vill ha jobbet. Va? Körkort? Vad är körkort? Vad säger du? Jag vill laga mat. Snart och Linus ska hjälpa mig med maten. Du, jag tycker inte du ska leka med dem där. Vad ska jag leka med dem? Jag vet inte, men inte med dem i alla fall. Hej på dig. Hej. Här lyser en liten lampa, säger jag. Men jag står inte ut med att gå i en knarkarkvart. Hur var det med Kai då? Jo då, det var bara bra. Han hälsar. Ja. Hade han något att erbjuda eller? Det är inte han som bestämmer sånt nu längre. Just nu fanns det väl ingenting direkt, men senare så finns det goda chanser, han. Ja, då får du gå till Arbetsförmedlingen då. Mm. Börja inte tjata om det nu igen. Men pengarna från huset räcker inte i all evighet, Kenneth. Det är lugnt, det är lugnt. Det är inte lugnt. Hade det varit lugnt, då hade vi suttit på vår altan nu. På Krikonvägen. Nästa vecka ska jag träffa Kais kompis. Och det jobbet har jag som en liten ask. Vilka problem? Jag behöver ingen jävla arbetsförmedling. Vi lever på våra besparingar, Kenneth, och du är arbetslös. Men håll nu käften! Förlåt. Emil, käka lite middag så kör jag dig till hockeyn sen. Välkommen hem, Åsa. Johnny sover. Hej. Var är Pontus? Han ringde och sa att han behövde vara kvar på skolan en stund. Han kommer strax, ska du se. Okej. Okay. Jag har inte haft någon brist på sysselsättning. Det finns ju hur mycket som helst att göra här medan Johnny sover. Ja, jo. Du, ni kan inte ha torkat ur de här hyllorna speciellt noga när ni flyttar in. Nej, det kan väl hända. Men jag tar över nu. Nej, det behöver du inte. Du jobbar hela dagen och måste vara jättetrött. Nej, det är jag inte. Ge hit trasan. Jag menar, jag torkar så gärna. Ja, då går det hem då. Mm. Då kommer jag samma tid imorgon. Visst. Jättebra. Tack för idag. Hej Pontus. Hej. Vilket väder, va? Ja. Känns det okej, eller? Mm. Det där med nagelflängen. Alltså, jag är ju intresserad av det, men jag vill inte göra något specialarbete om någon fastar. Nu, jag fattar. Bra. Jag ska välja något annat nästa gång. Ja, men gör det. Vill du ha något förslag och så är det bara komma och fråga. Tack. Är det kul att vara där? Ja, det är så tokigt.
Man känner att eleverna lyssnar. Men de andra gör. Va? Hallå? Hej, familjen. Hej, Johnny. Hej, hej. Varsågod. Vad håller du på med? Ha så kul. Står de blåa längst ner, eller? Linus, inte nu. Vi hinner inte nu. Så. Hur många ska du ha? Ja, 100 kronor. Finns det? Ja, vilka fina du har gjort. Lägg av nu. Är maten klar? Maten är snart klar. Ställ fram tallrikar, är du snäll. Vad sa du? Ställ fram tallrikar. Men kan inte Linus göra det? Han står ju bara löjla. Sluta nu, Robin. Lägg av. Håll käften. Ursäkta mig, men jag hade tänkt köra min son här till hockeyträningen. Ja, kul. Ja, det kunde det ha varit, men nu står det ju en långtradare i vägen. Där kommer inte jag ut. Det går. Det här fixar farsan. Kortet. Stick in kortet. Ja, gör det. Vadå, vilket kort? Jag fattar inte. Hej. Vi har precis satt oss. Hej. Läget? Jag ska bara gå och tvätta av mig. Linus. Det är han är förhandlingar på jobbet nu. Vad bra. Ja, man är ju inte van vid att sälja sig själv precis. Du är duktig, det var säkert bra. Jaha, Robin, hur är skolan då? Bra. Vad gör ni då? Måste jag. Allt möjligt. Ja.
Jo, och jag tänkte att... Jaha, du är hemma du också. Ja, tänka sig. Kanske ett litet hej vore på sin plats. Hej, Claes. Vad kul att du är hemma. Hoppsan. Tjena. Tjena. Ja, där står ju han jävligt bra. Det är förbannat pinsamt det här. Nej, vadå? Inte alls. Det är kul att se hur det ser ut. Jag har aldrig varit här förut. Hallå, Emil. Ett fint område. Bra för ungar. Mm. Oj, där har vi en liten olycka. Ja, det är någon jävla idiot i stan som har kört på där. Du, vi syns. Hej. Hej då, ha det bra. Hej då, Emil. Farsa, har du snus idag? Hallå. Okay. Förlåt. Jag skulle vara någon annan. Okej. Hej Pondus, det är Vanessa. Hej, vad gör du för något? Ja, okej. Hej Pondus, det är Vanessa. Hej. Absolut. Hej Pondus, det är Vanessa. Nästa gång du jobbar över så får du ringa mig också. Du lovade att jag skulle slippa se henne här och så kommer jag hem. Varför kan inte du vara lite glad för att hon hjälper till och ställer upp här nu? Va? Varför ska jag vara glad? Va? Det enda hon ger mig är dåligt samvete. Sluta. Varför ska jag ha dåligt samvete när inte du har dåligt samvete? Du behöver inte ha dåligt samvete. Tänk på Johnny. Ja, det är klart att jag inte behöver ha dåligt samvete, men det... Hela jävla samhället bygger ju på att jag har dåligt samvete. Det bygger ju på det. Alla kvinnor sopar upp efter eran skit. Okej, förlåt. Hela jävla vårdapparaten. Lugn. Jag säger förlåt. Jag vill inte ha det så. Jag vill inte att hon ska komma hit mer. Du, okej, så här. Jag lovar, jag ringer dig nästa gång det händer. Och får jag varna dig. Ja. Mm. Och nu får du straffa mig. Du får fan skärpa dig alltså. Du får göra vad du vill med mig. Kom. Vänta. Nej. Jag måste vara. Nej. Hallå? Vanessa? Nej, det är okej. Jag skulle precis... Eller vi... Nej. Det är klart jag förstår om du är ledsen. Hej då. Godnatt. Det är alltid lika svårt att få Linus att somna första dagen du har kommit hem. Jag vill sova hos dig, säger han. Mm. Det vill jag också. Pratar du med Robin? Han skolkar för han tycker det är tråkigt i skolan. Och? Vadå och? Jag sa åt honom att sluta. Wow, det var rådigt. Du, tittar du på köksgranen? Jag gör det imorgon. Kylskåpet läcker fortfarande. Men snälla Annika, jag har precis kommit hem. Det är inte vårat bekymmer. Du får prata med hyresvärden, det har jag sagt till dig flera gånger. Nej, det är mitt bekymmer, det är jag som har maten i det. Shit, jag fick punka på cykeln idag också. Men lilla vännen. Jag gör det imorgon, okej. Jag är en kompetent människa som förtjänar en kompetent lön. Låter det bra? Det låter.
låter jättebra. Men du lyssnar ju inte. Du måste faktiskt peppa mig i det. Jag vill ha löneförökning. Va? Löneförhöjning heter det. Ja, löneförhöjning. Vill du ha en whisky? Du? Eller vi tar ett glas vin. Kunde vi ta med oss till sängen? Allting ordnar sig till slut.